välkomna till veckans stryktips. Du börjar med kragen och därefter de båda armarna. Hej! Hallå du, jag skulle vilja beställa en Vesuvio och en stor stark. Ursäkta, men det här är ett bibliotek. Åh, förlåt. En Vesuvio och en stor stark. Vilken sås. Välkomna till veckans stryktips! Det gör ont det! Hej! Nå, är jag godkänd? Vad en jävla ful tupé. Hallå och välkomna till veckans stryktips. Nej, vi stryker den här sketchen. Hej! Sådär, och så får jag be dig att andas kraftigt tack. Så det är du som ringer till min fru? Ja, ja. Okej, ja. Mm-hmm.
Lusselelle, lusselelle, elva nätter för jul, lusselelle. Hej tomtegubbar, slår i glasen och låt oss lustiga vara. Hej tomtegubbar, slår i glasen och låt oss lustiga vara. Hej tomtegubbar, slår i glasen och låt oss lustiga vara. En liten tid vi leva här med mycket möda och stort besvär. Hej, hej, hej tomtegubbar, slår i glasen och låt oss lustiga vara. Igen, då var jag klar. Tack. Ursäkta mig, jag vet inte ifall du vet om det, men du har en katt i nacken. Ja, vadå? Jag har alltid en katt i nacken på måndagar. Jaså? Ja, jo. Det är ju tisdag idag. Är det tisdag idag? Ja. Satan! Jag måste se skitlöjlig ut.